Då är det dags för nästa talare i vår lista och det är Hasse Bengtsson, distriktschef på Skogsstyrelsen, Kronoberg. Han har en 250 år gammal ek på tomten. Det är hållbart och han är känd för sin fingerfärdighet och säger att det där med miljömålen, det är lite halvkrassligt med, men skogen växer bra. Välkommen Hasse. Tack, tack så mycket. Du har uppenbarligen gjort hemläxan väl. Ja. Och titta, och mitt föredrag har ni fått fram också. Hej, lysande. Finns ju chans att det här kommer att fungera. Ja, namnet har ni där, arbetsplatsen har ni där och naturligtvis som alla en hemsida att titta på när ni känner att ni vill veta mera. Jag ska börja med precis som Ola plocka fram portalparagrafen i skogsvårdslagen. Och nu har ni läst den en gång så nu behöver ni kanske inte läsa den fullt ut en gång till. Men jag vill särskilt trycka på ett ord i det här sammanhanget. Ordet uthålligt. Det är det skogsvårdslagen och skogspolitiken handlar om till stor del. Ett uthålligt brukande, ett uthålligt skogsbruk. Och med det ledordet så kan man säga att då räcker det väl med att ni läser skogsvårdslagen. Så vet ni allt som ni behöver veta om uthålligt skogsbruk. Det är en trevlig skrift, det är ungefär en 80 sidor, rätt lättläst. En hel del bilder i lite tomma utrymmen också, blanka sidor. Köp den här, ni behöver inte köpa några dyra läroböcker. Det står ju allting här. Skogsbruket ska vara uthålligt. Det står ju portalparagrafen. Då räcker det här. Ni behöver inte ens sitta och lyssna på de andra föredragshållarna. När ni har läst den här så kan ju allt. Ja, så enkelt är det ju nu inte. Och det är väl kanske snarare som så att skogsvårdslagen är mer så där. Skogsvårdslagen ger en fyrkantig ram att hålla sig inom. Är man utanför ramen, då är man antagligen inte längre inne på banan med uthålligt skogsbruk. Och jag kommer nog att göra er lite besvikna. Jag kommer att prata väldigt lite om uthålligt skogsbruk. Jag kommer att prata om allting annat istället. Jag kommer att prata om vad är inte uthålligt. För jag kommer att prata om den här ramen. Jag kommer att prata om vad är begränsningen. Sen, när man vet vad yttre linjerna är. Ja, sen kan man nog hitta fram till vad som är ett uthålligt skogsbruk. För det är någonting inuti den här ramen. Det är ungefär som en amöba. Det kan vara lite olika för var och en. Den kan se lite olika ut. Ibland sträcker den ut sig till höger, ibland till vänster. Ibland lite i mitten. Någonstans där är det uthålliga skogsbruket. Men det är väldigt mycket i dagens skogspolitik upp till var och en. Att själv fundera över hur vill jag att min amöba ska se ut. Och jag kommer att prata om ramen till viss del idag. Det här är ju då grunden i det uthålliga skogsbruket. Skyldighet att anlägga ny skog. Det har varit en grundpelare i skogspolitiken ända sedan början på 1900-talet. Vi ska hela tiden se till att efter vi avverkar så kommer det upp någonting nytt. Men den siktar också längre. Det är inte bara efter avverkning. Mark som inte används för något speciellt. Mark som är lämplig att odla skog på men som inte används till någonting. Ja, den ska vi faktiskt odla skog på. Det ingår i begreppet att bedriva ett uthålligt skogsbruk. Att ta tillvara på de marker för produktion. Men det är också en skyldighet att om skogen av någon anledning blir för gles. Gudrun var ju ett sånt tillfälle när en annan skog blev lite gles. I den mån det nu stod upp fortfarande. När skogen har blivit för gles, då har man en skyldighet att börja om.
då tas inte markens producerande virkesförmåga tillvara på rätt sätt. Det ligger också i uthållighetsbegreppet. Och det här är så att säga grundpelaren. Men det finns också mer saker att fundera på när det gäller just det här med den nya skogen. Det här är då ord som finns med i bestämmelserna kring anläggning av ny skog. Och här vill jag peka på främmande trädarter. Det är okej att försöka sig fram att odla lite trädslag eller trädarter som inte är naturligt förekommande i Sverige. Det är helt okej. Något hektar här och var. Men en storskalig introduktion av främmande trädarter betraktar vi inte som en del i det hållbara brukandet av skogen. En storskalig introduktion av främmande trädarter kräver väldigt mycket kunskap och känsla för vad kan vi tillåta oss, vad är risktagandet. Och det ingår alltså inte i den svenska skogspolitiken idag att göra sådana satsningar. Sen är det möjligt att klimatförändringarna framöver leder oss till andra tankebanor. Men där är vi inte idag. Så främmande trädarter, ja, prova på, men lite grann. Lite lagom den svenska modellen. En annan del som man kanske inte alltid tänker på, användning av skogsodlingsmaterial som det så vackert heter. När man reser runt i Europa, Tyskland, Frankrike, så hittar man ibland jättefina granskogar. De växer som attan. Det var ju perfekt att ta med sig ett lass kottar hem och, ja, inte kottarna då, för det är ju rätt skrymmande, men fröerna. Ta med fröerna hem och använd i Sverige. Det måste ju bli jättebra. Men där finns det också då tydliga begränsningar för att vi måste ha god kunskap om vad det är vi gör. Vi måste veta, kommer de här fröerna verkligen att fungera i Sverige, i svensk skogsbruk, även om det nu råkar vara rätt art. Så går det inte att flytta härkomster och skogsodlingsmaterial hur som helst. Därför finns det bestämmelser om detta också i det hållbara skogsbruket. Även där sätter regelverket upp en tydlig ram. Det hållbara skogsbruket funderar också lite över avverkningsformer och när man ska avverka. Vi har ju sagt att vi ska helst ta tillvara produktionen, och då måste skogen någorlunda få växa färdigt innan vi avverkar den. Så det finns en lägsta ålder. Och jag hittade faktiskt en väldigt framsynt bild. Ni ser den längst ner till vänster där. Förutom att Arbetarskyddsstyrelsen säkert har synpunkter på bilden, så kan man väl konstatera att han är väldigt framsynt. Han gör redan där en högstubbe när han avverkar. Han tänker sig för lite grann med hänsynen. Det är ju bra. Det finns mycket på internet att hämta. Men avverkningsformerna gäller att fundera lite över. Det står ordet högsta tillåtna areal där. Ja, det finns ett uthållighetstänk ner på fastighetsnivå. Det är alltså inte fritt fram att hugga rent den egna fastigheten. Det ska vara en uthållighet även i det egna brukandet på den egna fastigheten. Och det finns ramar för hur mycket man får ta ut på en gång. Det är sällan man kommer i kontakt med dem i det brukandet som ni ägnar er åt. Men de finns där i alla fall som en yttre ram. Det finns också med ett förbud mot åtgärder på skogliga impediment. Är vi ute på impedimenten, ute på högmossen eller ute på myren, ja, då ska vi inte bedriva avverkning där. Det är inte uthålligt. Då är man också utanför ramen. Sen finns det ett litet diagram längst ner till höger där som kan vara rätt användbart. Vi tar och tittar lite närmare på det. Hur man sen väljer att hugga i sin skog. Hur man väljer att gallra, vilka träd man tar ut, eller om man bara tar ut de stora eller bara de små, eller ja, det må vara upp till var och en att fundera över. Det viktiga är dock att man inte skapar en gles skog. Diagrammet här, ni ser höjd på skogen längst ner och volym till vänster.
Man får alltså inte hugga ut eller glesa ut sin skog så hårt att man hamnar under de här kurvorna. Har man en skog som är 22 meter hög så ska det åtminstone vara 200 kubikmeter per hektar. Men håller man sig ovanför den här kurvan, då är det fritt fram att fundera själv över hur vill jag sköta min skog. Vilka träd vill jag ha kvar? Hur vill jag att de ska se ut? Men det uthålliga skogsbruket tar stopp så att säga när man tar ut för mycket. Där finns ramen igen. Här skulle jag kunna prata nu i ett par timmar. Fjällnära skog. Men med tanke på var vi befinner oss i landet och med tanke på mina kunskaper om fjällnära skog så tror jag att jag ska göra det här avsnittet rätt kort. Men det finns mycket att fundera på. Inte minst det hållbara skogsbrukets förhållande till ursprungsbefolkningen, till samernas rätt att bedriva renskötsel. Det finns funderingar kring det i skogsvårdslagstiftningen. Det finns yttre ramar kring detta. Och uppe i fjällvärlden så handlar det också väldigt mycket om turistnäringen. Hur brukar jag skogen hållbart för att möjliggöra för en aktiv turistnäring? Men som sagt, med tanke på var vi befinner oss och om ingen protesterar så hoppar jag det här avsnittet. Det går ju att återkomma till detta i frågestunden om någon nu känner att det finns mer att hämta. Istället snöar jag in på det som då norrbottningarna inte talar så mycket om. I varje fall inte innan klimatförändringen har slagit igenom fullt ut. Ädellövskog. Det här är en väldigt viktig bit i lagstiftningen. Ädellövskog ska fortsätta att vara ädellövskog. Vi ska ha kvar den ädla lövskogen i Sverige. Det hållbara skogsbruket ser till att vi inte minskar den här arealen. Och det är utav många skäl, men kanske framförallt utav biologisk mångfaldshänsyn. I de här skogarna så krävs det tillstånd till avverkning. Men i och med att det här är en rätt komplicerad apparat och många gånger rätt dyr, i varje fall i förhållande till att plantera granplanter, så går samhället in och stöttar med bidrag för att det ska vara möjligt att bedriva ett skogsbruk med ädellövskog. I ett hållbart skogsbruk måste vi också begränsa skadorna. Inte minst när det gäller insekter, och det har vi väl i det här länet tjatat om nu under de senaste åren, så att vi tycker nästan det är lite uttråkat att prata skadeinsekter. Det är till och med så att ungarna i min frus skola kan ordet granbarkborre. Undrar var de har fått det ifrån. Men här finns då funderingar och bestämmelser i det hållbara skogsbruket som handlar om att det inte bärs åt hur som helst, utan att se till så att man inte har yngelmaterial. Se till så att vi inte odlar de här insekterna. De klarar sig rätt bra ändå. De behöver inte vår hjälp. Och här finns också möjligheter att föreskriva aktiva åtgärder. Annars är väldigt mycket i skogsvårdslagen så att säga, inriktat på får inte sluta nu, gör mest som högst detta. Men här är alltså också även möjlighet till aktiva åtgärder. Och kanske den paragraf som mest diskuteras för tillfället, eller den fråga som diskuteras mest på nationell nivå. Hittills har paragraferna ända fram till den 30:e till största delen i skogsvårdslagen handlat om produktion av olika sorter och slag. Miljöhänsynen och naturhänsynen bakas ihop under en paragraf. Om man skulle ha någon jämvikt i det här, kanske man skulle spalta upp det här i flera paragrafer. Det kan ju vara någonting för framtida beslutsfattare att ta åt sig äran av. Men här finns mycket att fundera kring. Vad gör man i ett uthålligt skogsbruk? Hur hanterar man det här? Vi kan väl bara ta en sån enkel sak som rad nummer 2 där, trädslagsblandning. Tanken är att efter en avverkning eller efter en åtgärd i brukandet av skogen
de trädarter som finns i beståndet innan, de ska också ha förutsättningar att vara kvar därefter. Hur många funderar över det när man beställer en slutavverkning? Hur ska jag nu göra så att de där arterna som fanns där innan verkligen är kvar allihopa efter avverkningen också? Alla flesta i skogsbruket tänker avverkning, markberedning, granplantering. Sen får det väl komma bäst det vill det övriga då. Men ett uthålligt skogsbruk ser till att alla arter som fanns där innan finns kvar även efteråt. Här kan man behöva fundera mycket. En annan sån här viktig bit är ju begreppet hänsynskrävande biotoper. Tjusigt uttryck. Det trodde man väl vid det här laget var rätt väl definierat. Det diskuterar man på nationell nivå för fullt nu. För det visar sig att skogsbruket hade en syn vad hänsynskrävande biotoper var för något. Skogsstyrelsen och myndigheterna, Naturvårdsverk med flera, hade en annan syn. Och så upptäcker man, vi säger samma ord men vi ser olika saker framför oss. Och då har man klokt nog bestämt sig för att ja, men då sätter vi oss tillsammans och så pratar vi igenom det här. Och den dialogen pågår för fullt nu på nationell nivå. Och sen ska de helst försöka beskriva det här så att vi övriga begriper. Vad är hänsynskrävande biotop? Men vad lagen säger är att man måste ta hänsyn till dem. Vi får inte förstöra dem. De hänsynskrävande biotoperna ska vara kvar ute i landskapet. Och kunna fortsätta att hysa de arter som de har idag. En annan sån här fråga som kanske är viktig här nere att fundera mycket över, det är ju dikerna. Dikning. Ett stort frågekomplex för oss. Kronobergs län, landets plattaste län. Rätt mycket vatten. Och där vattnet för att hålla en hyfsad produktion många gånger behöver ledas bort. Eller på något sätt regleras. Och här finns en uppsjö att jobba med. Hur gör man detta på bästa sätt? Med dikning, dikesrensning, men att ändå ta hänsyn på ett sådant sätt så att man inte förstör vattendragen runt omkring. Här ingår i det uthålliga skogsbruket att sköta det här på ett bra sätt. Jag hoppar detaljerna. Det finns mer att säga när det gäller hänsyn naturligtvis i detaljen. Ett uthålligt skogsbruk gör också miljöanalyser. När man inför nya metoder eller nya sätt, nya idéer, då kräver faktiskt lagen att man gör en analys av det, funderar igenom. Vad kan det här få för konsekvenser? Vad vet vi? Vad har vi för faktaunderlag? Gör man inte miljöanalyser utan börjar braka igång med metoder, stubbrytning i stor skala till exempel, ja, då är man inte inne på banan i uthålligt skogsbruk längre. Den här biten behövs också. Ja, nu har jag gjort några nedslag på sånt som inte är uthålligt. Nu har jag ritat upp ramarna. Och som sagt, vad vill man lära sig mer om ramarna, då kan man titta i lagstiftningen. Men vill man få grepp om vad ett uthålligt skogsbruk egentligen är, den här amöban i mitten, ja, då återstår det att fundera och diskutera betydligt mera. Och det hoppas jag att ni får ytterligare inspiration utav kommande föredragshållare nu. Tack så mycket.